Uppgifter som liknar den här 4119 är nästan alltid med på prov. Nationella provet också. Och då är det bara att läsa hur man gör helt enkelt. Man ska uppsera eller förlänga med konjugatet. Och konjugatet i är ju minus i. Och om man då uppserar med minus i här så blir det ju minus i och minus i2 här. Minus i2 blir ju 1 och så blir svaret minus i. På C-uppgiften så är ju konjugatet 1 plus i. Konjugatet är ju alltid att man byter tecken på imaginärdelen då. Så om det är minus där så blir det plus på den. Så förlänger man och sen så blir det ju alltid ett reellt tal här nere i nämnaren. Mm.